Hej och välkommen till Ankdammen. Idag inte med Niklas och Kalle som det brukar vara, utan med en annan Niklas och Visf. Niklas, alltså jag, håller till vardags till på Grevad Lux och Visf är moderator på Flashback. Idag hade vi lite strul med tekniken i början, så att vi kommer att komma in i podcasten en liten bit in i diskussionen, men ni får helt enkelt nöja er med det ni får. Ska vi gå vidare på checklistan och kolla om det var mer vi ska snacka om? Vi kanske ska beskriva lite pipa då, ja. Eller de tidigare lagstiftningarna. Ja, om du har bra koll på det så varsågod. Ja, jag vet inte, men jag vet att DMCA Act 1998, den har man ju haft lite interaktion med om man har hängt på YouTube. För det är ju ofta som de attackerar och förstör hemsidor på det viset, eller YouTube-sidor på det viset. Okej, så om man laddar upp en film med musik från någon riktig artist. Ja, då kan det bli så. DMCA-ad så att säga. Ja. Men ibland har jag sett att ljudet har stängts av bara, men att man kan se själva videon. Det kan bli lite hur som helst där. Ja. Men det beror ju på vad YouTube går med på. Men det är alltså DMCA som ligger bakom den. Ja, för det är det man gör. Ja. Fast med den så får man åtminstone, och det tycker jag är viktig aspekt, man får använda videos för typ utbildande syfte. Okay. Så typ Viacom var ju jättestora på att attackera alla för det där. Men Daily Show liksom, och typ Colbert Report, det är ju ändå tv-program som handlar om någonting politiskt. Så man liksom bara ställer en fråga i slutet av i princip upplagd hela episod, så skulle man kunna kräva att, eller säga att man egentligen får ha kvar den här videon. Okej. Men de tar ju den säkra vägen ut YouTube då, så de tar ju bort det mesta. Okej, okay. Det är ju ungefär som att man kan till exempel få använda vissa grejer i satiriskt syfte. Det är väl mest loggor och sånt, tror jag. Men det finns något sånt att man får använda det i vissa syften, men inte kommersiellt åtminstone. Ja. Men YouTube är inte speciellt. Man kan inte säga att man lägger upp en video på YouTube för att tjäna pengar. Det är ju inte så många som gör. Nej, det är väl typ så här Ray William Johnson och några andra som ju verkligen kan leva på det. Ja. Det vet jag inte vem det är, men har du koll på det? Han är han som har typ flest subscribers av alla. Det enda han gör är att han typ kör så här American Funniest Home Videos, fast YouTube-varianten av det. Okej. Ja, det har jag aldrig sett faktiskt. Grattis. Okej. Det är ganska dåligt. Är det sevärt? Nej, okay. Jag bara hatar det. Jag vet inte. Ja. Däremot Spike Can Dance, den har jag sett. Den är trevlig. Okej. Ja. Den har inte du sett alltså? Nej. Det är en mysig kille som dansar. Okej. Okay. Han står ju på kalsonger och dansar snygga danser. Okej, okay, men det här är på ironisk. YouTube då, inte på någon annan sajt? Nej, det är YouTube. Det är inte något snuskigt. Okej. <Okay. laughs> Även om det kan låta lite tveksamt. Ja. Oh. Men det som gjorde mig mest irriterad över hela det här som hände med SOPA, det är att det finns så mycket annan skitdålig lagstiftning som det inte förs någon annan protest om överhuvudtaget. Ja. Men typ för att SOPA påverkar vad folk interagerar med varje dag kanske, så blir det så att det blir större grej av det. Ja, det är. Speciellt internetmänniskorna har liksom vant sig vid att protestera mot saker, känns det som. Ja, jag tror det är så liksom att folk man kommer på att man kan protestera mot saker. Ja, det är ju lätt att protestera på internet. Ja, du behöver inte göra någonting. Nej, för 20 år sedan då var du tvungen att rita upp ett plakat och ställa utanför stadshuset. Någonting. I kyla liksom. Så. Ja, nu slänger du upp en hemsida. Ja. Så är det klart. Ja, eller i det här fallet så stänger du ner din hemsida. Ja, precis. Ja. Men jag tror folk kommer tro nu att nu har de verkligen vunnit en strid här. Och sen så om typ 2 månader så presenteras samma lagstiftning igen, och så kommer inte folk vara redo eller med på det, för de tycker att de protesterar förut och det gör ingenting om det kommer igenom då. Nej, precis. Nu blev det ju stoppat, tror man ju, eller många i alla fall.
Ja, men Pipa kommer säkert att trassla sig igenom på något vis. Ja, i värsta fall får de väl byta namn på dem så att inte folk kommer ihåg att oj, det där kanske var... Ja, precis. Du bara tar ett helt annat namn och så är det samma lagstiftning. Det är typ så. Det skulle säkert funka. Ja, du kan kalla det typ Protect People That Make Good Stuff Legislation eller något sånt. Protect the Children Act. Ja, precis. Man måste skydda barnen från att begå hemska brott. Mm. De ska inte ens ha möjligheten att ladda upp en film. Nej, precis. Så man för deras eget bästa. Ja. Jag är ju faktiskt... jag var fildump för scenen här i Sverige. Typ när jag gick i högstadiet. Farsan jobbar på ett teknologiföretag så han fick ta hem sig massvis med hårddiskar från jobbet. Och byggde i princip 2 stycken filserver som vi hade där hemma. Och så kom jag i kontakt med folk då via DC++ som behövde en fildump. Okay. Och det har ju absolut ingenting att göra med de här lagstiftningarna som de infört de senaste åren. Och jag tror inte ens de skulle kunna hindra det om de vill. För FTP-ringarna som det sprids till först, alltså de är till och med skyddade med samma kryptering som vi har banköverföringar med. Så nej, när de väl kommit på sådana personer, då är det att de har haft någon som gjort bort sig, som känner någon liksom i de här ringarna. Ja, ja. Det är aldrig så att lagstiftning hjälper till det. Hur kommer man in i en sån där grupp egentligen? Om man får fråga. Alltså jag fick bara kontakt från någon på jag körde Direct Connect förut. Det var lite ja, precis samma här. När Torrent höll på att börja bli någonting liksom, då var DC lite där att konkurrera. Ja, men då var det någon som bara frågade mig om jag ville vara fildump, och då sa jag att jag hade ganska mycket hårdiskutrymme, så ja, visst. Och stod bara datorerna där och pumpade wares hela dagarna. Härligt. Ja. Då är det kanske bra att jag var anonym nu också, så att det är inte det kom ut. Ja, det var nog för det. Ja. Ja, men ska vi diskutera IP lite rent allmänt? Jag menar, jag tycker att fördelarna med IP är ju att du får ett tidsbegränsat monopol på att komma på en bra idé. Och det gör ju att du får bättre avkastning för att investera i forskning och utveckla produkter. Ja, det är helt klart fördel för de som hittar på något bra. Sen finns det ju nackdelarna också, vilket jag skulle påstå nästan är större. Det är ju typ så här patent trolling och folk som kommer på någonting nytt, men de får inte använda det för att någon annan kom på det tisdagen före liksom. Ja, eller de kanske kom på det först, men någon annan hann först med att patentera. Och sen finns det ju ja. Och så just det med patent trolling, när man har så här, man försöker få så bred patent som möjligt så att man kan stämma folk för att de inskränker på den, som typ Apple. De har ju tagit, ja, så är Apple, ja, Samsung har ju tagit patent på det här röra fingrarna liksom så här, för att zooma. De har så här, jaha, jag tror folk har gjort det före de kom på det. Det är en konstig sak att få ta patent på. Ja, det är nästan otroligt att tänka hur många miljarder som går åt till patentadvokater och liknande. Ja, det är... Som skulle kunna gå till att utveckla nya mobiltelefoner eller vad det nu handlar om. Absolut. Det är ett resursslöseri på någonting som egentligen inte skulle behöva finnas. I en bemärkelse tycker jag att det ska finnas. Och det är liksom att om du vill samarbeta med ett annat bolag och du har en produkt, du kanske har en medicinsk produkt och du vill att de ska producera den åt dig, så måste du kunna skriva in i kontraktet att ni får inte bara kopiera vad vår produkt är, utan ni måste liksom rent juridiskt får inte, ja, så får inte ni göra det. Men det är ju en kontraktteknisk grej, kan man säga. Det får man ju, det kan man ju lösa den vägen genom att skriva ett specifikt kontrakt med en speciell tillverkare till exempel. Jag för mig att det var Rothbard som var emot att man skulle kunna få skriva sådana kontrakt. För han gjorde någon liknelse med typ att om jag ger dig en spade och säger att du inte får gräva med den, har du ens fått spaden då? Liksom så här. Ja. Lite väl existentialistiskt för att jag skulle tycka det var vettigt. Men jag skulle säga att det man säljer då, eller det du säljer då till underleverantören som ska producera det, det är ju liksom att
ni får ta del av att producera det här, men ni får inte äga själva produkten. Ja. Precis. För det på det sättet jag tycker vi borde kunna ha intellektuell äganderätt fortfarande, till någon mån i varje fall. Ja, hur då i så fall? Alltså hur skulle det funka? Ja, men så att du skriver typ ett kontrakt i... Ja, alltså, du menar så att man kan ha den sortens intellektuell, ja, egendom? Ja, typ brukbegränsningar. Att du får inte använda produkten på alla sätt och vis. Utan, ja, men om någon annan, helt annan, som inte har skrivit under något kontrakt kör reverse engineering och liksom hittar på hur du har gjort och kopierar det, då... Är man liksom, jag är oskyddad. Svårt att se vad han skulle brytit emot då. Men han måste ju få tag på produkter via några kanaler. Ja, men det kan vara någon som bara köper det i affären. Om jag köper en ny mobiltelefon som har en ny häftig sensor, och så skruvar jag så här den och plockar ut, kollar hur det funkar. Ja, fast jag vet inte om jag är för det ens. Jag skulle tycka att man faktiskt har konsumentbegränsningar också. För jag tycker typ det är olagligt, de som krackar ett spel. Det ser jag i alla fall som omoraliskt från en äganderättssynpunkt. För du aktivt försöker komma förbi begränsningar som satts upp där för att du inte ska bara kunna kopiera det. Du ändrar lite produkten du har köpt. I och för sig. Men jag tror det är svårt att bli poppis, jag tycker det, för alla tycker det är jättekul att kopiera detta spel, och jag själv inkluderat, men det behöver inte betyda att jag ska tycka det är lagligt. Det är väl lite så. Okej. Jag vet inte riktigt. Det var länge sedan jag höll på att fundera på sådana saker, IP-grejer. Det var något år sedan höll jag på tänkte igenom det där lite grann. Men vill man så gärna hålla sin uppfinning hemlig, då tycker jag att man kan ha den hemma i källaren. Ska man sälja den till folk, så får man ju räkna med att andra kommer att vilja ta reda på hur man har gjort och skapa samma, en liknande sak. Då, ja, det är mer för fysiska produkter som det gäller, kan man säga. Men även för film och spel och sånt, jag tycker att det borde kunna funka med donationware. Jag vet, jag själv skulle gärna betala, inte fullt pris, men åtminstone några kronor för vissa spel och filmer som jag sett som inte har varit så värst bra, men ändå helt okej. Men om enda alternativet är pirat för 0 kronor eller köpa för 150, då tar jag ju hellre pirat för 0. Men man måste ju säga att musikbranschen och filmbranschen har totalt misslyckats med att använda eller förstå vad internet ens är. Och nu är det ju verkligen så att de försöker införa lagstiftning via sina representanter. Ja, för att deras affärsplan som det ser ut nu fortfarande ska fungera. Och det är väl självaste definitionen av crony capitalism. Svårt att hitta något bättre exempel. Jo, det är verkligen deras representanter. Det är stort sett som att de äger en varsin politik. Ja, men alltså alla är ju lobbyister i något avseende, och de vill ju lobba för sin sak. Det är liksom inte som att politikerna bara bryr sig om vissa lobbyister, utan det är vad de är där för egentligen. De är ju där för att tjäna lobbyister för något specialinträffe. Det kan vara typ folk som är emot barnporr, eller folk som är emot mord, eller miljörättsaktivister eller arbetsrättsaktivister. Men politiker är ändå där för att tjäna just de här olika specialintressena och bygga upp en väljarbas så de kan bli omvalda. Och nu brukar det vara så att filmbranschen har ganska stort inflytande i USA, speciellt med demokraterna, där de får mycket donationer. Och då blir det ju lätt så att de påverkar hur lagstiftningen ser ut. Ja, så är det ju. Ja, nu får det räcka för den här gången. Men det här med IP är ju ganska så stort ämne, men det kan vi prata om någon mer gång kanske. Ja, det var kul. Så vore det kul om det kommer någon ännu fler som kan prata och ge sin syn på det. Ja, absolut. Vi får se fram emot det helt enkelt. Ja, det var kul att ställa upp faktiskt. Det var det. Ja, vi får hoppas att det blir fler och att det blir bättre avsnitt. Ja. Eller jag vet inte hur dåligt det här blir, men det blir säkert inte jättebra jämfört med proffs. Ja.
Precis. Men, vi får se. Nästa gång det förhoppningsvis ska det inte dröja allt för länge. Ja, hej då. Slut för idag. Hej då.